Okej. Okay. Jag vill bara ta en helt ny video från min kanal. Detta är episode 2 på den Let's Play med Gusen 5. Idag tänkte vi att vi ska bygga ett hus, något stort och mäktigt hus. Och vi är exakt i huset jag hittat. Jag kommer lägga upp på skärmen vad man kommer behöva. Så här har vi kistan. Men först tar vi platta om man vill. Är det till split? Nej. Jag tror jag måste hem nu. Okej. Okay. Du kan också kolla på videon om du gör det. Nice, 7 levelar, nice. Hur mycket level hade du innan? Jag vet inte, typ 20. Hjälp mig, hugga under trädet bara. Vad ska du ha dig till? Så, nu behöver vi glass paints, typ 2 stackar. Jag ska breeda lite. Alltså jag har dött runt hela vårt jävla hus nu. Alltså jag svär på att det är typ 40 stycken kycklingar varje. Men ännu mer glas där uppe nu, alltså jävla s... Videon ska vi in i creative. Nej, det kommer jag inte göra. Stormbruks nu, men oh my god. Kom här! Kan jag göra kebabs intro eller? Jag gör det. Ja men du får klippa väck det. Ja såklart. Ja vänta. Du vill ha en sug av nissar i Fortnite. Som vanligt. Och detta kommer bli en jätterolig video. För att vi ska suga av nissar. Och idag har jag alla skall med mig. Han brukar ha nissar. Så han är ganska van med att slicka upp dem och köra. Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är dags för nostalgi med kebab nummer 3. Jag har gjort... Kolla så här ska man göra. Här finns det blommor. Alltså allt måste vara perfekt, annars måste vi fan starta om. Sluta bli idag. På varenda hörn och allt. Vill ni se mig? Så.